Tja allihopa! Idag tänkte jag visa er hur jag gör när jag gör min djupinpackning. Jag börjar med en gammal twist out. Jag har haft den ungefär en vecka eller lite mer. Och jag sektionerar in håret i en del. Inpackningen ska sitta i håret i max 45 minuter, från 5 till 45 minuter. Och det är bra om man täcker håret med en plastpåse för att få upp värmen lite grann i håret.